Välkommen till vloggen. Idag reser vi vidare till Atlantshavsvägen. Vi har inte vloggat så mycket för att vi har bäst suttit här och tittat på utsikten. Men nu är vi back on track, så vi spinner till bilen. Till höger har vi en nationalskatt. En fjord som inte många besöker. Här är en fiskeby också. Här får man lax i hela Sverige. Och den här fjorden, den är jättedjup och lång. Bra. Är det någonting ni vill säga till den här filmen eller Followers? Knack, knack, knack. Har ni några comments? Kan vara någon som har sett en fjord någon gång själva? Och så kanske vi skriver det. Kan du kommentera mer än like och subscribe också? Här i alla fall ser man fiskarna. De arbetar ju, vi är på semester, men de arbetar. Där uppe kan man se en stor fet elledning, men den ser pytteliten ut. Om du trycker där, då får du mer information om alla Norges fjordar. Så tryck på den klockan. Tryck på där. Klockan, boom. Här är laddstationen. Båten. Det är så man laddar färjan i Norge. Ja. De kör inte på bensin. De är moderna, långt fram i tiden. Även fast med oljeland. Då säljer oljan till oss andra. Vi missar dockningen precis. Laddning aktiverad. Hej alla animals där ute. Ett av resans stora mål. Pass, vad heter den? Atlanthavsvägen kommer snart. Vi såg den här borta. Whoop! Det är bara några kilometers kvar. Vi är väldigt förväntansfulla. Vi skakar nästan benen av oss. Okej, hej då. En sista grej bara. Om det är någon annan som åkte över någon cool bro, så kan ni gärna skriva det eller? Här nere i kommentarerna. Hej. Är du peppad, Olle? Jag är lite småtrött, men jag är, ja. Ja, det ska bli nice. Vi försöker tagga till. Alla är lite snö, men nu när vi ser bron här så kommer energinivåerna rusa upp i taket här snart. Ho, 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 allihopa! Den är lite roligare än Lockerbybron. Över till Jesper. Välkommen till Atlanthavsvägen. Resans sista. Det kan vara en egen ö. Där är det väldigt nice. Och vi har bokat det. Ett cabin. Dagens storfråga. Vad betyder cabin på engelska? Skriv i kommentarerna. Ja. Eftersom vi ska bo i ett cabin. Nu. Här är det. Woho! Annexet. Är det annexet? Ja. Här är det. Här är det. Supernice. Här är kanon. Badrum, toa. Säng, jag kan tänka mig att sova här inne. Här var ju schysst. Ja, men visst. Här finns sovrum. Ja, men det här var ju supertrevligt. Ja, vi signar ut därifrån nu. Vi tar upp kameran imorgon igen, kanske. När vi är på väg hem. Bra, kör! Lockdown. Presenteras av Prime! Ja, vi ska ju köra och bara åka hem idag. Det är typ 50 mil eller någonting. 40? 50? Ja, 340. Såg jag skulle ta 7,5 timme eller någonting och åka 40 mil. Jag vet inte, men vi ska åka färger och man får åka typ 30 och sånt. Händer inget speciellt här på vägen, så ja, då är vi hemma i Tänndalen. Över till Prime! Det här är vloggen, säg något. We'll be right back.
tillbaka efter 5 dagars roadtrippande i Norge. Sverige! Vad är det man brukar säga? Borta bra men hemma bäst. Över till Jeppe. Över till Olle. Över till Fabbe. Det var en jättefin resa, men vi ses i nästa film. Glöm inte att likea, subscriba, dela med era nära och kära.